Kullabygden är en fantastisk plats att bo på. Jag bor själv i Gamla Lerberget med min fru och tre barn och vi har verkligen förälskat oss i denna plats. Jag har jobbat väldigt länge inom försäljning och vilket gör att mäklaryrket passar mig väldigt bra. Min försäljning har alltid drivits genom att skapa långa relationer och i och med att vi är en liten byrå så kan jag välja att lägga väldigt mycket tid på varje specifik affär och varje kund då, både köpare och säljare, för att affären ska bli absolut så bra som möjligt. Mäklarbyrån är en personlig mindre byrå. Vi är tre anställda och den har funnits sedan 1987. Jag sitter huvudsakligen på Höganäskontoret och har ansvar för Kullabygden, men jag förmedlar i hela nordvästra Skåne. Jag samarbetar med lokala aktörer här ute i Kullabygden inom fotografering och styling. Hör av er till mig så ska jag hjälpa till att göra er bostadsaffär så bra och så smidig som möjligt.